Jaha, jag skulle inte resa. What? Jag trodde hon hade no chance. Jag trodde alla de hade respawnat att hon skulle bara bli mördad. Nej, hon resa inte mig. Hon blir dödad av någonting. Oh, bot door win. Nej, mitt spel buggar. Jag kan inte releasa. Hon blev dödad i absolut sista sekunden. Så du sitter fast. Vilken tråkman som bara försöker crush and countera min snöboll. Aj. Vadå, vad menar du? Jag kan inte releasa, jag kan inte släppa. Varför inte det för? Hon försökte resta mig, alltså millisekunden när man var klar så blev hon stoppad av någonting. Och dödad. Och nu kan inte jag releasa. Och nu är jag död för allting. What? The hell? Testa det med mus och tangentbord och allting. Jag gör det. Tack gud, skogå. Det finns ingen knapp på skärmen där det står typ såhär press A to revive, respawn. Shit, alltså det blir outplayed.